Hej hej! Och välkomna till Construction Simulator! Åh, idag ska vi göra det vi har längtat i ett helt dygn nu. Ja, vi ska hälla betong. Ja! Ska du ha min här någonstans då? Ja, kolla bak på den här nu. Ska vi se, bak på den, ja. Längst bak. Ja, jag ska... Okay. Där, ja! Där ska du fylla. Ska dumpa i där? Yes, där ska du dumpa i. Ska jag fälla ut min lilla kran här? Du. Så lite där och så... Men fan, den här är för kort. Kommer det här gå? Gud, nu ska vi se. Jag kan dra upp kranen här. Ja, du kan vrida den fram och tillbaka. Det här med dynamic camera, det är ju någonting som jag skulle vilja stänga av och som jag har stängt av. Men den håller ändå på att snurra runt. Du vill stänga av den ännu mer. Ja, men den rör sig ju jättekonstigt. Om du har rätt nu? Ja, om du har den där pipan rakt bakåt så är det lite lättare. Ja, det kan man ha, ja. Ja, den är vridbar. Så, där vridbara. Så, ja. Ja, nu jävlar. Nu ska vi fylla cement. Fyll mig! Fyll mig med cement. Det bak. Jag blir som en så här... Vet du om de häller ner typ, vad är det? Tenn eller vad det är i myrstackar? Nej, det har jag ingen aning. Har du inte sett det? Nej. Och sen gräver de upp det och så är det världens jävla grej sen. Det låter hemskt. Pouring! Här kommer det! Nu jäfflar! Det är så fint det blir. Oj, vad bra du fyller! Vilken fin slang du har. Ja, tack! Jag har odlat den själv. Ja. Jävlar vad nöjd du var. Ja, det finns ingen stopp. Alls. Fan, kan jag till och med gå över här och titta på eländet? Ja, den håller ganska länge den där. Ser det fint ut? Ja, jag tar riktiga fina bilder här. Asfett. 50 procentenheter. Häll på mig! Den är jättelång den här. Ja, verkligen. Så måste du byta plats va? Ja, jag tror inte det. Va, håller den så långt bort? Ska jag se här. Ska jag sträcka på mig ordentligt. Jävlar! 87%! Oj. Ner med... Jaha, pour fountain och pour concrete. Vadå pour fountain? Ja, det är väl den här i mitten va? Det står 0% på den. Men lyft då, gubbe! Lyft! Tack. 99. 100! Det är klart! Nu ska vi poura fontain här. Åh nej, den är ju där! Den är ju där! Hur kan den vara så långt bort? Jag måste flytta mig. Jag har där långt bort. Okej, men jag ska bara trycka av den här också. Så att den har stängt av sig. Är det slut på skit då? Nej, det kan inte hända någon annanstans än bara där det kan. Fast den här tror jag du kan dunka i direkt. Ja, det kanske jag kan. Jag bara ställer mig i mitten där. Ja, det borde gå. Här. Ja, för den där tror jag fyller jättemycket snabbare. Alltså, kanske jag måste... Vispa runt lite. Ser väldigt bra ut. Det är så här man gör. Ja, så här gör man när man gör fontäner. Det här är... Jag hade ju inte ens hunnit veckla ut kranen på den här tiden. Nästan. Kom igen då. Sådär. Nice. Oh yeah. Hur fan fett. Nu ska vi ha sand. Vad synd att jag skickade tillbaka den här bilen då. Får jag hyra en ny? Dumpers, ja, just det. Ska vi ta en dumper bara för det är kul? Ja, jag trodde det var det vi tog. Nej. Ta en dumper du. Ja, det var ju bara en vanlig lastbil. Ja. Ja. Vi kan ta en dumper. Ja, för fan. Det blir jättefint här nu. Articulated dump truck.
Let's do it. Det var en duva här som går i asfalten. Eller en... Jag vet inte. Det var inte du, va? Ja, du va? Är du pappa eller? Ja. Oh. Så, nu har vi en dump här. Jag ska vara så duktig så jag ska köpa här borta en gång. Ska vi se ifall det blir skillnad på pris. Ifall vi just behöver det. Köpa två gånger. Vad vacker den här är. Skjut någonting på gatan. Ja, det var lite trångt med fordon där. Ah! Ah! Det fixar sig. Väldigt fin ut den här invändigt. Den är helt ny. Ja. Fantastiskt. Väldigt. Åh, fantastisk. Fyller jag? Ja, jag fyller. Fyller upp, joj. Fyller upp, joj. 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 Joiks. Scoop. Joiks. Deliver and unload sand. Vart är sanden då? It is being filled. Alltså vi har jättemycket sand här redan som ligger i en stor hög här bredvid. Vi hade ju kunnat ta i det kanske. Ja. Mm. Träd. Vart vill du ha det? Mannen av idag. Du får åka hit bort eller vart kan ska vi? Här kan du inte åka igenom. Här ska du hälla sand. Här där ska det vara, ja. Just det. Den kan hålla in i så man får upp så här arbetsområde. Ja, det är bra. Ja, där är jag. Ja, cool effekt. Jävlar vad det spassar där. Oj, oj, oj. Oj, jävlar vilken hög. Nu glömde jag kolla vad det kostar. Det blir vital med sand också. Fan, det här var ju trevlig. Ja, det var jättebra hög. Kan jag platta ut det? Jag tror inte det behövs. Vi ska nog bara hälla det här. Jaha. Deliver and unload sand. Ja, det är klart. Då får de hålla på manuell unload här. Ja, precis. Manuell spada sig. Ska vi fylla upp sand. 16 000 spänn. 16 000! Ja, en ny sandlåda. Så. Nice! Nu ska vi klara med min kropp och den där. No. Fan, jag går och tar en donut. Så kan jag skicka tillbaka. Nej, jag får inte sälja ur den här heller. Taskigt. Deliver construction materials. Det är det som står där borta. Lite av det. Nej, det kanske är allt förresten. Jag tror det är allt det där. Då flyttar jag på lite maskiner då. Vart tog den här extra metallen vägen som du ställde dit och som sa du nej, den ska vi inte ha nu? Ja, det undrar jag också. Eller du väl sa det nu? För den la du typ här någonstans. Ja, det tror jag. Försvann den? Rebar mesh måste det varit då, va? Ja, precis. Jag tror fan den försvann faktiskt. Det tror jag med. Ja, det var ju synd. Får köpa ny då. Ja. Men om vi tar det som vi har så länge i alla fall. Ja, för fan. Jag skulle också vilja hjälpa till lite. Kan jag hyra en till, eller? Ja, men du kan ta kranbilen, vet jag. Ta kranbilen så köper jag en ny rebar mesh här. För den måste ha försvunnit. Det tror jag också. Var ska dit på? Men då måste jag ladda upp det först på den här, ja. Ja. Ska vi se. Rebar, where are you? Ja, vi borde köpa en till sån här lyftgrej, kanske. Som kranbil? Ja. Ja. Ja, för den äger vi ju, eller hur? Ja, precis. Nej, fan! Nähä. Jag köpte den så den hamnade här. Ja, skulle du inte göra det? Nej, inte här borta. Det är ju jättelångt bort. Fan, jag får inte dra upp den jävla... Skott. Jag köper en till. Ja, gör det. Fan, det är ju skitlångt bort. Jag köper en till. Oh ja. Så kan vi ta den nästa gång vi behöver ha en. Där kom den! Den lassar vi på.
som den kung man är. Fan, vilken bra jazzmusik den nu. Jättefin jazzmusik. Har du också samma låt? Ja, tror jag har det. Kan jag flytta på El Dumperino lite grann här. Jag tror inte vi behöver ha den, men den kan ju stå en liten stund i alla fall. Skulle du vilja kika vad en ny kranlastbil kostar? Ja, för fan. Jag tänker, vi behöver väl inga pengar. Vi behöver bara jobba liksom. Ja, man behöver ju pengar för att göra jobben, för vi köper ju rätt mycket saker. Ja. Och hyrmaskiner och så. Det är väl det man använder pengarna till. Ja, precis. Det är tru. Det är väldigt tru. Jag munnar den här lite bara. Åh, jag kan ställa mig på den. Fan, tjöft alltså. Är det här varför stor shopping? Ja, det går att ställa på höjden. Ja. Hur går det för det här borta? Jo, men jag har den här lilla jäveln kvar här och sen två små. Det får nog plats. Det går ju, man kan ju ha sån här... det finns ju... att man kan köra lastbil och släp och ställa grejer på, så får man plats med massa saker. Ja. Och det finns lastbil med en sån här kran. Ja, ja, ja. Det kanske vore något. Jag gillar din idé. Jag gillar hur du tänker. Hur jag tänker? Jag kan kolla vad det kostar. Jag tror det är jättedyrt, men vi kan kolla i alla fall. Ska vi se. Traktor ska den heta. Det är skönt att man inte behöver vara försiktig med grejer när man lyfter upp. Ja, det tycker jag också är trevligt. För det annars hade allt varit trasigt bara. Ja! Ligger så jävla mycket smulor överallt bara. Ja. Här, lastbil med kran. 125 000. Och sen... trailer till det kostar 85, så 210? Ja, vi har 265 nu. Ja, det var ju på hypofysen. Men efter det här jobbet kanske? Vi har ju redan fått betalt lite för jobbet, va? Ja, man får ju betalt för varje steg. Ja, ja, kanske. Vi får se när vi slutar. Ja. Man behöver köpa maskiner för att avancera vidare, för man måste äga ett visst antal maskiner. Oh. Ja. Så man tänker efter. Ja, man behöver köpa dem. Nu står ju inte de här i marken, men det blir nog bra. Ja, det är nog ingen fara. Nej. Jag har inte tittat här borta faktiskt. Hot dog hotspot. Det är ett fina grejer som är där. Jättebra. Souvenirer. Det är ju igenbommat här. Seafood med planker på. Seafood? Ja, visst. Jag ser fooden. Och här då, tapirburgare. Tapir? Ja, det är bild på en tapir mellan två bröd. Det är fantastiskt, tapirburgare. Det sitter någon här. Hej. Det här var enda stället som var uppe, tror jag. Det var det mest udda djuret det började på, tror jag. Ja. Här sitter den med värsta flinten. Jävlar, vad det lös. Ja, det här... Det är om det är flint också. Jo, det gör det. Men den här hade en sån bakflint. Som är som en sån liten mössa. Ja. Och då sticker det ut mer. En sån, så som en sån här som judemössa. Ja, exakt. En sån, ja. Vad det nu heter. Jag tänker alltid bara på fes, men det är nog inte rätt. Nej, fes är inte rätt. Nej, för det är det enda mössan jag kommer ihåg namnet på. Det har de väl i Marocko. Är det en sån? Det är ju, tänkte jag säga, Indiana Jones när han är ja. I utomlandet. Ja, ja, precis. Ska se här vad det heter. Jag ska googla lite här. Det heter... Kippa. Det är exakt vad det heter. Fy fan vad jag kan. Shit, var du snabbare än mig på att googla? Nej, jag sitter och kör samtidigt. Ja, en sån. Så såg den ut. Det är bara att jag tittar väldigt mycket på... På Seinfeld. Ja, Seinfeld. Så heter det, ja. Seinfeld. Seinfeld. Men kan jag titta i rätt vinkel eller så? Och så kan jag... Fan! Där. Oh, jävlar. Så nästa gång vi behöver en sån, då står det en sån där färdig där borta. Nice. En rebar mesh. Så där du! Tar vi och resetar den här och drivar ut. Den här blåa behövde vi inte ha.
blåa lådan som står kvar på trottoaren. Åh fan, vad är det för... Jag står den... Nej, det är tomt där. Står det inte en blå här? Nej. Vilket bra spel. Paving Stone. Nu ska vi unpacka det här. Står jag i luften nu då? Jag ska titta om jag kan gå ur bilen någon gång. Kan jag gå ur bilen? Ja, det kan jag. Nu står du i luften, ja. Aha. Nu springer jag rätt igenom den då. Oh! Ja, det gör du. Vad fan? Oh, du! Jag stackar dig! Vad fränt! Det här var jävligt roligt faktiskt. Unpack! Och står det på ditt huvud och packar upp. Där då. Nu då? Snyggt. Det är så här man koopar. Det här var ju faktiskt riktigt roligt. Ah! Och här då? Nu ska vi nog ha en riktig kran. Oh. Inte den här kranen. För hela den här ska vi lyfta upp sen. Oh jävlar, den hör sig. Det är fan coolt! Är det som motorhuvarna i GTA? Ja. Undrar vi kan hoppa på hoppet här. Om det spassar ur då, om vi kommer in till kanten. Du puttar bort mig. Vad roligt. Kom, vänta. Nu lyfter den. Nu lyfter den samtidigt. Den lyfter. Ja, det gör den. Tänk om vi flyger nu. Jag önskar att vi gjorde det. Oh! Aj! Fan. Ja, coolt i alla fall. Aha, okej. Okay. Så vi ska köpa några stolpar till den här. Och så ska vi sätta på taket. På den. Stolparna är där redan. De är blåa här. Wooden post. Ja, de är här. Ja, ja, där ligger stolparna. De ja. Är där på backen. Okej, okay, så nu ska vi köpa någon kran där vi lyfter upp dem. Ja, I fix a kran. Oh, yes. Oh, yes, baby boy. Oh, yes! En där. Så, och så ska jag tepa bort dit. Ja, då ska du få tepa alltså, riktig kran. Alltså, jag skulle kunna bära upp den med händerna också. Den verkar inte jättetung. Nej. Faktiskt. Nej, jag tänker på de här små stolparna. Ja, så gör stolparna. Och sätta i. Här har du en riktig kran. Åh, vad fint det var! Den var jättestor. Ska vi ha den där stora för att sätta på de här små stolparna? Och hela stora taket där. Ja, det är lite overkill tycker jag. Här är fina grejer. Ja. Fan, vad många maskiner de har fått in. Ja, de var jättemånga. I det första Construction Simulator var man ju liksom i en liten småstad. Det här är ju mycket häftigare att vara inne i storstan. Och det kommer att komma fler maskiner också. Ja, det tror jag säkert. Det här kan de utöka i all evighet. Ja, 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 oh, ja. Det hade ju räckt med att de är i nya kartor egentligen så... Ja. Oj. Så... Lyft mig, pappa! Gick det inte? Fan, nej. Ja, det där var lite coolt. Oj. Jättemysigt spel där. Det är väldigt mysigt. Det är ganska chill. Ja. Ibland blir det lite frustrerande, men... Skulle vilja ha det här på Game Pass så jag kan köra på TV:n. Ja, det här tror jag är ett bra soffspel. Ja, vi har ju Farming Simulator där nu, men det är inte kul att köra själv. Det här tror jag är kul att köra själv. Det här är ju gjort rätt mycket för att köra själv, känns det som. Ja. I alla fall i startskedet. Mm. Men det är någonting mer vi ska gjuta. Det är där vi ska, det är där man har den där meshen till. Ja, ja, ja. Jag borde veta eftersom jag redan har gjort det, men jag kommer inte ihåg. Ska den här andra delen, ska den upp på den delen som du håller på nu? Nej, det där är nog en till likadan sån här. Bara ja, den är liksom redan lite färdig. Ska vi se vad som händer nu då, när du sätter in sista stolpen. Vad säger den då? Du säger den, sätt på taket, jävlar. Ja, så tror jag att båda blir färdiga samtidigt. Okej. Okay. Fan, coolt. Det här är ganska roligt faktiskt. Jag tycker om när de har gjort så här så att man inte bara ramlar igenom sakerna. Ja. Eller att det inte funkar alls. Där ja. Perfekt. Titta. Precast element concrete. Place. Ja, ah, just det, där borta, crap. Då behövde vi faktiskt ha den här kranen. Eller kanske inte behöver, men den underlättar.
Ja. Ska jag bara byta ställe? Bort till andra stället där? Fundera på att köpa en sån här stor kran. Själv. Köpa en sån här, ja. Ja, det var trevligt. Svinbra när man flyttar. Ja. Då flyttar jag inte så ofta. Jag tänkte bo här tills jag blir gammal också. Men... Ja, jo. Men om, då är det bra att ha en sån här. Ja. Eller om du kanske byter soffa till exempel någon gång. Ja, då kan det vara bra en sån här. Kan man anta att du gör innan du blir jättegammal. Ut genom fönstret bara. Ja. Jävlar. Där var konkreten, ja. Ska jag hämta någonting och lasta upp på det? Ja, det ska vara här. Ja, titta här. Det var en liten rad. En liten rad. Kan jag hjälpa till med den andra kranen? Ja, det skulle du kunna göra. Du borde kunna lyfta de här. Jag tänkte så att de inte är för tunga, men det tror jag inte. Ja, men jag tar från andra sidan bara. Ja. Här var plats för en sån kran som jag pratade om. En sån markstående. Mörkstuen du. Höjsen. Ja, du levererar där borta, ja. Det är... Ja, för fan. Du kan åka in där. Ja, men det var lite trångt att vända och så. Här går ju sånt smått, vet du. Det är jättetajt här. Här kan jag för fan inte åka in. Marta. Eller kan du åka? Där kan jag åka. Ja, nu såg jag. Där, ja. Jag kör igenom här. Ja, vad fan. Så. Här står det ju på marken fast ska ha någon annan typ av kran. Ja, det var ju precis det jag sa. Ja, det var det. Jag lyssnar ju inte för Nej. Du pratar ju. Ja, exakt. Då kan man ju inte lyssna när du pratar. Nej, det får man vänta till pauserna. Då kan man lyssna. Ja. Lyssna på tystheten och tänka, åh gud vad skönt. Ja. Det kommer jag längta till sen. Nu har vi slutat spela in. 297 000. Vad hade vi innan? Sa vi. Sist jag kollade så stod det väl 260. Då fick vi det där för... vad heter det? Det där lilla huset vi gjorde här nu. På prärien? Ja, lyfte på taket där. Men det är lite långsammare än vad det är. Ja, inte så mycket långsammare, va? Nej, kanske inte. Det måste ju ligga fler såna här någonstans, va? Eller är det de här... Är det bara fyra? Ja, det räcker. Nej, det var bara fyra kvar, ja. Det tog så jävla långt ut. Vart tar du då? Tar du den där, ja? Ja, tog jag den. Den här tar jag då. Sen kan jag ta den som är precis här jämte mig, men jag vet inte om jag... Om det går... Jag tror inte jag når dit faktiskt. Aik! Där! Fan, det är den yttersta här. Nu vart det ju lite co-op ändå. Ja, nu gillar jag det här spelet igen. Så här ska det vara. Haha! Och få ner. Åh gud, vad jag inte ser något. Så där! Kom igen då! Perfekt! Nej, men nu är det ännu mer. Nu är det bänk... Så här, sittplatser, tror jag. Kanske jag ska göra så här att jag kör över dem. Ja! Så här gör jag då. Kommer du ut där? Ja, sen när du kör bort så kommer jag ut. Ja, men jag kan... Nej, men jag behöver inte röra mig. Jag kan vara här. Jaha! Så... Du menar så! Ja, så kör jag bara ut mina små ben här, om det går. I see. Är det någonting i vägen, tror jag? Ja! Det är en truck i vägen. Jag tror det har varit lättare om du står på andra sidan, betongmuren. Ja, det tror jag också. On the otter slide. I am on the otter slide. Åh! Det här är fan ingen dålig jävla kranbil. Åh, det är fasta! Ja, det är små stolpar där. Ja. Jag får backa in här, men du kanske är klar innan jag kommer att vara klar här. Jag vet faktiskt inte. Jag är lite kluven. En jävla trappjävel. Jävla kluven är jag. Oj. Jag tar en bild på din feta kran.
Ja, så coolt. Jag får lite coola lampor också. Change mode. Fan, klockan var för lite. Får jag inte ha lamporna på? Jo, nu. Är det timer på dem? Ja, det är ju det tyvärr. Nej! Nej! Oj då. Jävlar. You dropped the base. Ja. Så, bra, tack. Jag känner mig som en sån här sengångare som sträcker sig efter någonting. Ja, det var, ja, jag kan förstå. Jag vet att det är otroligt att höra, men jag kan förstå. Oj! Ja. Så! Snyggt! Fan, bra. Cool, är det, på det där som bäst? Jag tror inte det. Nu är vi i vägen bara. Ja, clear marked area, precis. Ja! Large container! Just det, den är jättestor. Den måste vi ha en lastbil till. Vi skulle kunna använda den här kranen, men vi måste ha en lastbil för att köra den. Alltså en sån stor lastbil, för den är skitstor. Ja, den är fan 3 kilometer bort också. Ja, men det kan vi ta och göra någon annan dag. För det var allt för idag. Tack för att ni har tittat. Vi hörs imorgon! Hej då! Hej då!